Det är fredag. Det är fredag den 7 maj och jag fyller 29 år. Och jag tänkte fira det med er, med dig. Låten jag ska spela, det är en låt som jag har gjort. Jag gjorde den till min pappa när han fyllde 40, för nej, när han fyllde 50. För 10 år sedan. Han fyllde alltså 60 förut. Ni kan titta på låten som jag och mina systrar gjorde när han fyllde 60. Den finns här på min kanal. Den heter Ante Pappnöbs Schottis. Men nu ska ni få höra valsen jag gjorde när han fyllde 50. Och den heter Gunstöka valsen. Och den här tycker jag jättemycket om. Jag är jättestolt över den här låten. Och de hade gjort pannkakstårta.